Det här är min dikt Mod som jag har gjort 2 tavlor av som nu finns till försäljning. Så här är dikten. Mod. Jag vågar lyssna inåt för att få veta vem jag är. Jag vågar vara den jag är. Jag vågar högt och tydligt säga det jag känner. Jag vågar ärligt prata utifrån min tro. Jag vågar stå för den jag är, inifrån och ut. Vågar du ta emot?